Hej, hej. Idag har jag fått mitt Starlink-kit som jag beställde för 4 dagar sedan. Det tycker jag var ganska så snabbt. Det innehåller en stödfot. Och så innehåller det själva antennen där kabeln redan är iträdd i denna här. Och sedan innehåller det ett stort papper med 3 bilder på. Det är hela instruktionen man får med. Och det är också hela instruktionen man behöver. Här tog jag upp själva routern. Och detta är strömkabeln. Och sedan ligger det cirka 20 meter kabel med i här. Det finns olika längder på kablarna. Och så här ser det alltså ut. Hela kittet. Hela kittet kostade 3200 kronor plus frakt. Och sedan kostar abonnemanget 690 kronor i månaden. När man kopplar in det hela så kopplar man in strömsladd och kabel till satellitantennen. Det går inte att sätta fel. Det enda man får tänka på är att man ska trycka in dem ordentligt. Ett bra sätt att kolla att man har fått i dem som de ska är att routern står platt på ytan. Är de inte itryckta ordentligt så står de lite på kontakten. Och så fort jag satte i kontakten så började antennen att röra sig där ute. Antennen vrids med motorer så det sköter den själv. Enda sättet att se att den är på är en liten LED-lampa under routern. Detta är en ytterst tillfällig montering. Jag har ställt den på en tunna och tejpat fast den. Men den ska bara stå så i några dagar tills mitt stöd är klart. Nu har den justerat in sig. Det tar 10-15 minuter från det att man installerar den till det att man har bredband. Antennen ska sedan upp på nocken på huset. Här kör jag en test med mitt mobila nätverk från Telenor. Detta är ju egentligen inte dåligt. Jag brukar inte ha så högt som nästan 30 megabit in. Men det kan variera ganska kraftigt. Och upp så har jag ungefär 7-8 megabit. Och det är också lite bättre än vanligt. Och här är surfen ganska dyr. Och nu kör jag Starlink-bredbandet. Detta är efter cirka 10 timmar. I början hade jag mycket lägre. Uppladdningen går dock mycket långsammare. Den ligger på 20 megabit ungefär. Men vi får se om det blir bättre när antennen hamnar där den ska. För att starta antennen så får man ladda ner denna appen, Starlink-appen. Den kommer steg för steg att följa installationen. Det var enkelt och tog inte mer än kanske 3-4 minuter att göra. Här ser ni lite olika funktioner i appen. Jag bara bläddrar igenom så man ser vad den innehåller. Men appen är ett måste för att köra det hela. Så från det att jag packade upp lådan till det att jag hade bredband ifrån den, visserligen bara 10-15 megabit, tog det 10 minuter. Det får man väl säga är ganska så enkelt. Nu har jag haft den installerad i ett par dagar och jag ligger stadigt på strax över 200 megabit in och strax över 20 megabit upp. Jag har inte fått upp antennen på sin plats ännu. Vi ska se vad som händer då. Och det var allt för idag. Tack och hej. Prenumerera gärna på min kanal så blir jag glad. Hej då.